Enormt. Men jag tror att det är bra att jag behöver den naiviteten för att fortsätta kämpa. För att skulle jag vara så cynisk att jag tror liksom att det inte går att förändra någonting i alla fall, så skulle jag ju lika gärna kunna strunta i allt jag gör och inte liksom bry mig om några konsekvenser. Men just för att jag är naiv så känner jag liksom att det finns någonting att kämpa för. Det är en viss styrka man får i naiviteten också.